Stefan skulle hitta rätt. Nordgren på djupet mot Nilsson. Och det är Klintsten där. Sjögren byter sida på spelet. Nils Batteau istället. Bergström läser det. In i mitten och vinner. Sölve slarvar lite grann. Malmström räder upp den situationen. Eriksson med bra backcheck. Men Sölve tar sig vidare ändå. Och Wahlgren dålig vinkel men bryter in. Och så kan man lätta dit. Briljerat och stått ut något enormt här än så länge. Där kommer 1-2 vid en styrning. Bergström. Andersson! 52-2. Av den vinkeln att döma så var det nu så att Klintsten läste av det hela. Likt en handbollssituation. Här! Eriksson! Och det går direkt! Här flyttar man bollen bra. Bergström, Nilsson, Andersson och igen. Storvetter spelar upp i ribban. Ut mot Bergström, Johansson, här är Nordgren. In centralt och så dansar den där och Nilsson. Och så är det rörigt och det är nu straff va? Så tappar han den där. Sundstedt. Pettersson, Pettersson till Wahlgren. Wahlgren letar igenom till Malmström. En minut kvar snart och lite mer tillknäpp den första tiden. Pettersson med bra vändning. Wahlgren söker tillbaks till Pettersson och så är det på väg att bli kontring åt andra hållet. Och så missar Pettersson den där. Gustafsson lämnar från Nilsbert som tar ett par steg fram. Nilsson är där, skjuter på Malmström och Nordgren är på väg att starta kontring istället. Sjögren och räddning i mål! Två sekunder kvar så avgör han målskyttarnas målskytt Andreas Stefansson. Och det som var på väg att bli kontring Helsingborg öppnar sig för Sjögren som missar comeback, drar det där skottet och sen Stefansson från nära håll och vilket dramatiskt avslut.